Då ska vi gå vidare till nästa historia. Och det är du, Mats. Callcentret. Ja, vi vände på det. jag jobbade ju på ett stort telekombolag i Sverige. Mm. Efter jag varit på Telia och bytte. Och vi hade ett callcenter. Det sitter alltså mängder folk i samma rum och tar emot samtal, svarar på frågor. De har sitt system för att när frågorna kommer in så kan de lätt slå liksom frågorna i systemet och läsa direkt från skärmen. Mm. Det här funkade jättebra. Vi hade fått det fungera kanon utanför en dam. Hon hade jätteproblem. Mm-hmm. Hon ringde in flera gånger och felanmälde. Rätt som det säger hon, så får jag bara massa tecken. Hela min skärm fylls med skräptecken. Vi har ingen aning om vad det beror på. Ja, men är det bara du som drabbas? Ja, det är bara jag. Mm-hmm. Då tänker man. Mm. Kan du tänka dig att under en halv dag byta med din kollega? Bara få se liksom... Ah, ja, men det fattar det. Du väl? Så hon tror att det sitter i mig? Nej, men man vill ändå lite koll på läget sådär då. Va? En liten felsökning. Mm. Ja, nej, men då visade det sig när hon återkommer någon dag senare att nej, det är samma fel där. Det blir alltid när jag är. Jag tänkte, det här är märkligt alltså. Så vi hittade på massa, vi bytte grejer. Till slut så säger jag till hennes chef att men jag sätter mig jämte så här. Och sitter jag jämte henne och tittar. Vad är det som händer precis innan hon får det här problemet med alla de här tecknena? Det är precis som någon har bara lagt händerna på och det bara skramlar upp. Uh-huh. Så jag sitter där vid och det tar ju sin tid och hon svarar och sådär. Så blir det lite lugnt. Och rätt som det är så reser hon sig upp lite och så lutar hon sig fram och så hon tar en frukt som är liksom på bokhyllan framför. Ja. Alltså nacken på den som sitter framför. Och så sätter hon den ner. Titta! Nu är det så där igen. Vad var det som hände? Nej. Och jag sitter och tittar och tänker, jag kan inte säga vad som hände. Jag kan inte det. Så jag säger... Fan. Jag måste ut och... Jag måste ut och fundera på det här. Så jag går ut och så går jag in till deras chef som sitter på något litet kontor en bit bort i korridoren där. Och så säger hon det. Jaha, säger hon. Har du hittat problemet? Ja. Vad är det som händer då? Jag vet inte vad jag ska säga. Det är så här. När hon ställer sig upp så har hon inte hängslat upp i hagen sådär. Så de dras över tangentbordet när hon lutar sig fram. Och när hon sätter sig ner igen, då kommer ju problemet. Ja. Så ett problem är ju att köpa en bättre BH. Ja. Ett annat är att flytta fruktskålen som är bakom istället. Ni får göra som ni vill. Men det här är inget tekniskt problem. Vi kan liksom inte lägga detta på oss. Oh. Och hon blir precis illröd i ansiktet. Oh. Och jag är väl precis lika röd jag. Liksom, det här var ju lite pinsamt. Oh. Och då säger hon, kan du gå in och säga till henne? Nej. Aldrig i livet. Du får ta det med henne. Du hade inte mage. Ni tar kvinnor emellan. Oh, jag vill inte vara med i den diskussionen. Det här skulle man ju vilja höra. Det ja, men jag skulle vilja se ditt ansikte, Mats, när det här sker framför ögonen på dig. Du sitter där tålmodigt väntar. Så här, när kommer det jävla felet? Och så bara, hopp. Jag har löst problemet. Så stackars chef, Laila, det är en sak vi måste prata om. Ja. Du är inte arg nu, men. Fan. Det här har jag tänkt på sen du berättade för mig på telefon. Jag kände att väldigt roligt. Det passade bra efter en vansinnigt galen... Men du hade inte mag att säga det själv. Nej. Jag vet inte, ryktet gick väl på... Så jag var ju där i andra ärenden och så flinade en del av honom när de såg mig. Liksom, jag vet inte om, de visste vad det gällde. Om ryktet hade spridit. Jag har inte berättat för någon mer än den här chefen. Ja. Så var ryktet på gång så kommer det den vägen.